Não, tem YouTube canal. Os nossos vídeos põem fome, chat. Já é meio que só. Devo glaspir. Amen, vi ska göra det skumboll in my mouth challenge. Inte för jag vet vad det betyder, men... Skumboll i min mun challenge. Tror jag, I don't know. Så är det där. Kolla! Åh jävlar vad många bussar. Här är din. Här är din. Åh fan, det är jävla den där. Hon kletade en jävla skumboll i mitt hår. Det är jävla ungen. Ät den inte! Just det. Men va? Men du åt ju inte upp den. Men vart är alla mina? Linus, har du tagit dem? Nej, du får fyra. Då får jag fyra av dem. Va? Okej, så. Jag vill ha två kön. Då har vi såna och såna. Vi köpte dem bara för 10 kronor. Så. Vi köpte egentligen två, eller hur? Oh. Bajsar du, eller? Ja. Förpackning. Men nu kör vi. Vi kommer få ett straff. Vad var straffet? Jag kommer på en. Jag får skrika, Linus är kär i mig. Och då får skrika att jag är kär i den killen. Mm. Ja. Det är straffet. Var är min mobil? Mobil där. Och vi kommer köra och äta upp dem på 2 minuter. Mm. Det kommer inte vi klara. Simino. Hon har fan gjort sönder min. Det var fan du. Och där är pausknappen om du vet det. Nu vet jag det. Jag vet 1%. Okej. 1, 2, 3. Om vi kommer klara det här. Ja. Om vi klarar kommer vi ändå ta straffet. Vi åkte att det är för sol. Är du då? Va? Du var den. Kom igen då! Det var inte äckliga då, de här. Ta en till. Fyrtioåtta min sekund är kvar. Jag är jätteäcklig då, de här. Inte gott alltså. Den här bussen skulle jag åka med egentligen. Men jag börjar. Tur att inte det där var min första, för jag är godisförbjuden nu. Har jag? Nej. Inte jag heller. Jag kommer fan att spy. Jag är bara sekunder kvar. Nej, det här är bäst. Men tog... Nej! Jag vann 2 kronor. Det var inte direkt bra, men man håller för fan på att spy. Åh, det ser gott ut. Det var någon i bussen som gjorde så här till oss. Jag bara, tillbaka. Okej, vi klarar inte tyvärr. Men vi kommer göra ett stoff nu. Jag klarar det. Jag gjorde mer än dig. Vad fan? Nej. Ja. Du gör ju bara sönder, Dina. Vi båda ska få ett straff. Hej, Abel. Det var en som gick i vår skola som kom. Vi bara,
Fan, det är massa klet på skärmen. Jag. Och nej, vi är inte ihop. Det kör en annan kille. Okej, nu ska vi skrika. Men på min byxa också, jävlar. Ja, fan, det är fågel och skit på den än. Ja. 1, 2, 3. Nej, jag vågar inte. Då kommer vi gå upp dit. Vi kommer tillbaka, chilla. Nu är vi här. Nu är vi uppe på en kulle. Eller kulle och kulle, det kan man väl inte säga. Men... ja, nu ska vi skrika det. Nej, jag börjar. Ja. Jag får... Linus är kär i mig! Hon är kär i mig! Nej. Okej. Okay. Linus, du måste göra det på allvar. Om vi kör så. Hilda är kär i... Linus! Okej. Okay. Parkour! Min mage svullnar upp. Kolla. Kolla, min mage svullnar upp. Det ser ut som jag är med barn. Du. Så. Jag visar magen bara. Min navel är ful. Ja, det måste du säga liksom. Det är något lång. Aj. Jag vill göra en vlogg. Ska göra en vlogg när jag kommer hem. En vlogg, det är när man vaknar från början. Från morgon. Måste inte. Jag kollar på Theo och Abby, så de börjar inte när de vaknar. De börjar när de satt bilen. Alltså. Okej, nu orkar jag inte göra mer. Jag vet inte. Kan jag få trycka in en sån här rakt i dig? Nej. Är det känd? Nej. Då får du det på mig. Jag vill inte. Nej, nej. Fan, vad det där gjorde ont. Aj. I pannan då? På dig själv. Då får du göra det på mig. Jag vill inte. Ja, det fick ingen på dig. Åh, det skärpte du fortfarande i håret, jävel. Åh, fy fan, jävla gigga. Vänta, jag ska... Vänta, jag ska göra... Du skärpte, jag ska göra något. Jag får slå en. 1, 2, 3. Fan vad det är, när man slår på dem. Fan vad vi är kladdig. Kan vi gå in på skolan lite? Alltså. Hej! Vi har gjort en challenge! Ja! Kom! Skaka hand! Linus, om du är kär i mig, då får du skaka hand. Fan eller? Snälla! Åh, vad fint! Kolla! Okej! Min panna är ful. Mina händer. Jag tror vi ska avsluta här. Och du trycker fan inte på sluta-knappen. Snälla. Vi måste städa upp. Snälla, skaka hand. Nej. Snälla. Jag ska cykla dit. Ja. Jag ska ta någonting dit.